Kvar, men innan det så vill jag ju bara påminna er om att det finns ju lite evenemang här. Det finns alltså hoppbojar, man kan testa på olika mat, det finns ansiktsmålning och bollar man kan rulla runt i. Så det finns massor med aktiviteter här som pågår runt omkring. Och även lite Pokémon Go och lite allt möjligt här. Men nu, mina damer och herrar, så blir det dags för en trollkarl ifrån Timrå. Och han är väldigt vacker klädd. Han har dagen till ära på sig sin röda fluga. Och... alla barn som är här nu, kom fram alla barn. Alla barn fram till scenen här vid. Alla barn fram till scenen. Så alla barn ser hur han trollar. Så alla barn fram hit. Så... alla barn fram. Ja, det kommer några barn i alla fall. Jag tror det blir mer barn sen. Så mina damer och herrar, ge en stor applåd till John Mattin. En applåd! Tackar, tackar. Hej allesammans! Hej, det är alltså jag som är John Martin och jag är trollkar. Ja, nu kanske inte ni vet, för jag har faktiskt aldrig varit här i Gislaved förut. Men överallt jag hittills har varit, så fort jag har sagt att jag heter John Martin, ja, att jag är trollkar, då har jag mötts av ett jubel. Så nu prövar vi en gång till, det är jag som är John Martin och jag är trollkar. Tänk vad jag är populär ändå. Jag tänkte börja med ett väldigt speciellt experiment. Jag tänkte nämligen trolla bort en tärning. Och då tänker ju alla ni att en tärning som är så liten, den är lätt att bara gömma, eller hur? Därför har jag tagit med mig en extra stor. Så att ni alla får en chans att hänga med i hur det här tricket går till. Jag har också tagit med mig en tärningsbortshållningslåda. Och den här lådan är faktiskt inte bra... Oj, vad ser den gungar. Inte bra till någonting annat än att trolla bort tärningar. Men på det är den jättebra. Det går till så här att man tar tärningen. Vi stoppar in den i lådan så här. In i lådan. Vi stänger luckan här. Vi stänger luckan här. Och vi stänger luckan här. Nu gör jag en magisk gest. Och tärningen försvinner. Det brukar vara applåder där. Men jag som man vill här i Gislaved. Jag tyckte det var någon som trodde att det var på den här sidan, var det? Ja, då ska ni få se att den inte är där. Vänta, då ska ni få se. Så stänger vi här och så... här är den inte. Och sen... båda är öppen samtidigt här. Det ser du, ser båda öppen samtidigt. Oj, vänta, då ser jag. Så gör jag nämligen en magisk gest här. En magisk gest. Och då kommer tärningen tillbaka en gång till. Vill ni se det en gång till? Ja, det vill ni ju. Vi tar nämligen tärningen så här. Vi stoppar in den i lådan så. Vi stänger luckan här. Vi stänger luckan här också. Vi gör den magiska gesten. Och tärningen försvinner. Det är sant. Och nu är det många som tror att den är på andra sidan, eller hur? Men det är den inte. Och då brukar jag få stora applåder för det mysteriet. Förutom att vara trollkarl så brukar jag också samla på vin. Och bara för att jag kommer till Gislaved idag så tänkte jag att jag ska ta med mig några vinflaskor och visa er min fina samling. Visst var den fin? Ni ska få en chans att se flaskorna lite noggrannare här. Jag ska gå försiktigt här på den här scenen. Jag pratar ju inte franska. Därför har jag gjort så att jag satt en bokstav så här på varje. Det här vinet det kallar jag för A. Fint vin. A. Och nu ska vi se så här. Det här vinet här, det kallar jag för B. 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 Det är också ett fint vin. Och sen här har jag, det här är ett fint vin, C kallar jag det, C-vinet, ja C. Det kan man se det där vinet ibland. Och här är D, D. Och sen ska vi se här om jag har ett E och, så, här är flaskan E. Och slutligen så har jag då flaskan F här. Och nu tänkte jag så här att jag ska testa hur bra ert vinne är. Så jag kommer ta det här fodralet för vinflaskan. Jag kommer stoppa det över en flaska här. Ni ska få titta lite hastigt på flaskan och se om ni kommer ihåg bokstaven på flaskan. Kommer ni ihåg vilken bokstav det var? Vilken bokstav var det? Har vi någon mer bud? Ja, säger någon. Någon annan säger? Nej, det var ett R. Det var ett R. Det här är nämligen en ramlösa. Och några andra flaskor hade jag inte med mig heller. Så det är faktiskt den enda flaskan som jag dricker ur.
när jag är ute och trollar. Och då brukar jag få applåder för det mysteriet. Jag tar med mig här en alldeles speciell påse. Och den här påsen är förstås alldeles tom. Precis som ni alla kan se. Man kan också vända påsen ut och in så att ni... Nej, den där skulle inte vara med. Den skulle inte vara med. Vi lägger tillbaka den i väskan där. Vi gör så att vi vänder påsen ut och in. Så att ni alla ser att påsen, ja, den är förstås alldeles tom. Nej, den där skulle inte vara med. Vi gör så där att vi lägger påsen den där, så vänder vi påsen en gång till. Nu när ni alla sett att den är tom så kan vi börja med trick. Men nu vart det tokigt där. Vi gör så att vi vänder på påsen. För då ser ni alla att det här blev tokigt igen. Vi gör så att vi gör så här. Vi vänder på påsen en gång till. För då ser ni alla att det blev fel en gång till. Men ser ni att det finns en dragkedja här? Ser ni det? Det måste ju betyda att det finns en ficka här bakom, eller hur? Ska vi öppna den och titta? Är ni säkra på det? Vad bra, då öppnar vi. Vet ni vad det var? Vad tror ni att det var då? Nej, det var en till påse. Och det påminner mig att jag ska göra ett trick med världens yngsta duva som någonsin har varit med i en trolleri-shop. Världens yngsta duva, skulle ni vilja se den? Jag har den nämligen här. Världens yngsta duva. Vänta, ska vi se. Duvan. Den är upp. Här är den. Ja, men det är liksom en kyckling inuti här. Kommer vi. Jag tänkte tjejen som hänger här med hardrock-tröja. Hallå, tjejen här längst fram. Hej, vad heter du? Skulle du vilja komma upp och hjälpa mig med trickar? Om du går till farbron där så kommer han hjälpa dig upp på scenen här. Och under tiden så gör vi oss beredda på att ge henne en rungande applåd när hon kommer upp på scenen. För att få hjälpa till. Här uppe på scenen kommer hon här och hon kommer få hjälp upp här. Här kommer hon all världens fart här. Och hopp! Hej, visst var det Nelly? Hur gammal är du Nelly? 6? Är du gift? Nej! Nelly, nu är det så här att jag kan inte vara här och trolla varje dag, eller hur? Nej. Därför tänkte jag så här att jag lär dig tricket och så är du här och trollar varje dag istället. Är det bra? Jo, ska du. Nej, men titta här Nelly, du får vara med då. Titta här. Vi tar ägget, vi stoppar in ägget i påsen, hänger du med? Och ägget försvinner! Många tror att jag har det under armen. Det har jag inte. Man kan slå påsen så här mot handen, man kan vrida ihop den. Nelly känner efter påsen, är ägget där? Inget ägg, eller hur? Titta noga nu, nu gör jag en magisk gest här Nelly. Såg du magiska gesten? Magisk gest. Känn efter ägget där. Ja! Och nu Nelly ska vi göra tricket en extra gång. Och nu är det du som ska dra fram ägget för hela den stora publiken. Ja! Titta noga här Nelly. Vi tar ägget. Vi stoppar in det i påsen och ägget försvinner. Ja, man kan slå påsen mot handen så här. Man kan vrida ihop den. Nelly, känn efter påsen och ägget där. Nej, du ska känna efter i påsen. Ägget där. Inget ägg där. Kommer du ihåg vad jag gjorde när jag trollade fram ägget? Ja, precis. Gör så där så kommer ägget hamna i påsen. Och nu är ägget där. Är det inte? Nelly, är det här första gången du trollar? Första gången man trollar måste man naturligtvis ha en trollstav. Vad dum jag är som inte tänkte på det. Nelly, du ska få låna en trollstav av mig. Som tur, ja jag har med mig den här. Du tar trollstaven Nelly. Jättebra. För nu ska Nelly... Nelly, du ska ha trollstaven. Ja visst, jättebra. Vi lägger tillbaka den där. Så ska... Nelly, du ska ha trollstaven. Kanon. För nu ska vi alltså ha... Nej, Nelly, det är du som ska ha trollstaven. Jättebra. För nu ska vi alltså lägga tillbaka... Nelly, du tar trollstaven. Ja visst. Sådär. Och så lägger vi tillbaka den. Och... Nej, Nelly, det är du som ska ha trollstaven, inte jag. Då lägger vi tillbaka den där. Nu är du då trollstaven. Du gör en magisk gest. Du säger hokus pokus. Och nu är ägget där. Är det inte det? Du verkar nästan lite glad över det också, Nelly. Nelly, titta här. Ta i hårdare så här. Så gör du så här. Hokus pokus. Sådär gör du, eller hur? Hänger du med? Oj, oj, oj. Är du beredd nu? Och... Akta trollkaren! En gång till. Och så säger hokus pokus. Och nu är ägget där. Är det inte? Allihopa! Kan vi hjälpa Nelly att säga hokus pokus? Kan vi göra det? Jag räknar så här. 1, 2, 3 och Nelly du gör med trollstaven och de säger hokus pokus. Är ni beredda allihopa? Vi säger 1, 2, 3! Och nu är ägget där. Är det inte? Nämen!
En gång till, vi måste säga hokus pokus mycket, mycket högre. Kan vi göra det? Ja, vi gör det. 1, 2, 3. Och nu är ägget där. Nej, men. Sista gången, tar vi ända från tårna. Kan vi göra det? 1, 2, 3. Och nu är ägget där. Oh. Ja! En stor applåd för Nelly. Om du går till farbror här så hjälper han dig ner igen. Oj, oj, oj. Vilken tur jag hade där. Oj, oj, oj. Ett av de mest klassiska tricket inom trolleriet. Jag ska gå försiktigt här. Ett av de mest klassiska tricket inom trolleriet är tricket med de kinesiska ringarna. Och de flesta säger till mig så här. John Martin säger de. Ringarna, de har ett hål. Och jag håller med. Annars hade det inte varit en ring. Idag har jag tagit med mig en, jag har tagit med mig två, jag har tagit med mig tre, jag har tagit med mig fyra stycken ringar. Jag ska lägga dem där två där. Innan vi börjar tänkte jag göra lite imitationer. Till exempel Musse Pig. Prins Charles. Elton John. Bam Landerson. Nej, John Martin. Vi tar två stycken ringar, vi länkar upp det så här och då får vi en kedja på två. Ibland får man applåder när det här händer. När man har två stycken ringar hoplänkade så här, då stryker man dem mot varandra så här så går de isär en gång till. Man kan också ta två, jag ska se vad jag har dem där, två ringar här. Vi tar två ringar, vi kastar upp dem i luften och då känkar de också ihop sig så man får en kedja på två. Och när man har en kedja på två, då kan man ta den tredje så här, så länkar man ihop den, då får man en kedja på tre. Och när man har tre, då letar man upp den fjärde som man har i sin väska. Man länkar ihop den så här och då får man en kedja på fyra. Och då brukar man alltid få stora applåder för det mysteriet. Men mest applåder det får man när man tar fyra stycken ringar. Man tar upp det med handen, man stryker över, man knäpper fingret, man får en, man får två, man får tre och man får fyra stycken ringar. Separera det en gång till. Skulle ni vilja se ett läskigt trick allihopa? Är det säkert? Vågar ni det? Oh ja, det här är läskigt. Vet ni vad det är för någonting? Det är en jätteläskig mumie, titta. Jag vågar knappt titta själv, titta vad läskig han är. Visst är han läskig? Jo! Ja, men jag vet varför ni inte tyckte han var läskig. Ni såg inte ansiktet på honom. Vi gör så att vi drar bort lite av snörerna så här så man ser ansiktet på. För då kommer han bli jättemycket läskig. Håll inte emot. Bort med sportsnöret. Ja. Vi drar bort lite av snöret på. Så då kommer han se mycket, mycket läskigare ut. Är ni beredda att se honom då? För nu är han mycket, mycket läskigare. Här är han! Nej! Nej! Vilken tokmumie! Uff, jag brukar få applåder ändå för det där mysteriet. Oj, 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 vilken tokmumie. Ja, det där var oväntat. Många kommer till mig och så säger de så här. John Martin, hur går det till när du lär dig nya trick? Och då brukar jag säga att jag brukar öva på min lilla övningsscen. Och just nu håller jag på att öva på ett speciellt trick. Det här är nämligen tricket med det här glaset här som försvinner i den här tuben. Det går till så att man har ett... det här glaset, man har den lilla scenen och så stoppar man det lilla glaset in så här. Och nu ska man göra en magisk gest. Så där, hokus pokus. Och så försvinner det. Ja. Oj! Såg ni det? Såg ni liksom att den for igenom så där? Ja, det var ju inget bra. Men jag håller ju på att öva, så jag gör det en gång till så kanske ni inte ser den här gången, eller hur? Jag gör det en gång till så här. Och så gör vi så här, och så hokus pokus, eller hur? Hokus pokus. Så ser ut som det försvinner så här, eller hur? Här är det. Nej, här finns inget glas. Och då brukar jag få applåder för det mysteriet. Jag ställer det här där, så där. Åh. Vill ni se ett svårt trick allihopa? Ja, det här är bland det svåraste tricken jag kan göra. Det här är nämligen tricket med de tre stycken dukarna. Vi har två stycken blå dukar och vi har en röd duk. Som sitter ihopknutna med varandra så här. Och jag tänkte göra nu här att vi ska ta och knyta isär de här dukarna lite grann. Vi knyter isär här och vi knyter isär sådär. Så hänger den röda duken över väskan. De här två blå, ja de knyter ihop med varandra. Så här så vi får dem ihopknutna. Ska vi se. Sådär och de kan vi, de stoppar vi sådär. Så. Vad som kommer hända nu mina damer och herrar, det är nämligen att den röda duken kommer åka härifrån scenen. Den kommer åka runt hela parken, två varv. Sen kommer åka två varv runt dig. Och upp hit och hamna knuten igen mellan de här två blå dukarna. Och nu kommer det gå snabbare än ni hinner säga whips.
tillbaka. Så snabbt gick det inte. Nej, inte så snabbt. Nej. Utan den åker iväg här. Två varv runt hela parken. Två varv runt dig. Upp hit och hamnar knuten mellan de här två dukarna. Och det går så snabbt. Allt ni behöver göra nu, hålla ett öga på den röda duken. Hålla ett öga på de blå dukarna. Och hålla ett öga på mig. Det blir tre ögon, det var ju konstigt. Är ni beredda? Vi säger ett. Vi säger två. Vi säger tre. Åh, nu har ett... Nej! Nej! Nej, det där berättar väl inte ni för någon, eller hur? Nej! Oj, oj, oj. Hur ska det sluta? Om ni lovar att inte berätta för någon, då ska ni få träffa mina mystiska katter. Skulle ni börja göra det? Ja! Det är nämligen så här. Jag har två väldigt mystiska katter på bild. Här är nämligen den ena katten. Visst är den fin? Den är vit, sådär. Och den har man under den här duken här. Och här har jag den andra katten. Och den är lika fin. Och den är svart. Och den är under den här duken här. Och vad som kommer hända nu är mitt framför era ögon. Så kommer de här katterna, hokus pokus bara, att byta plats med varandra. För nu, hokus pokus, har vi nämligen fått här den svarta katten. Och här har vi fått den vita katten. Jo! Vände jag på dem? Nej! Nej, ni menar så att det var inte trolleri? Okej, ska jag få det här? Nu ska vi se, den svarta katten hoppar tillbaka hit och den vita katten hoppar tillbaka dit igen då. Ja, då gör vi så här. Då bara gör vi så här lite trolleri. Och nu ska jag inte vända på dem. Utan nu ska man inte vända. Nej, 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 nej. Vi ska inte vända på dem här. Vi ska inte alls vända på dem, va? Nej! Nej! Nej, nej, utan vad vi gör här är att vi tar bort den här röda duken där. Vi kan lägga den i väskan där. Och så tar vi bort den här röda duken här. Och då ser ni att katterna kommer tillbaka igen, eller hur? Vände jag på dem? Så här menar ni? Ja, men jag tror inte det är möjligt. För då skulle ni se det, eller hur? För på den här sidan är det en röd katt. Och på den här sidan är det en svart, eller en grön katt. Och det är därför inte möjligt att vända bara på dem. Men med applåder brukar jag få i alla fall. Jag vill inte skryta för er, kära människor i Gislaved. Men det är så här att jag är världsmästare på att göra ballongdjur, nämligen en ballonghund. Jag är nämligen världsmästare på att göra det. Det tar mig nämligen bara en sekund att göra en ballonghund. Skulle ni vilja se det? Ja, det förstår jag. Det är ett fantastiskt mirakel. Eller, det är atletisk... Ja, det är bra. Jag ska se, jag ska ha ballonger här. Här har jag en liten pump. Och vi ska ha ballong, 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 ballong. Någonstans. Leta. Ingen ballong där. Ah, här har vi en. Vi ska få en extra. Mina damer och herrar. En sekund tar det för mig att göra en ballonghund. Och ni kommer få med om detta världsrekord. Du kanske kan få ballongen sen. Jag ska visa. Man börjar med att man pustar upp ballongen så här. Skulle ni vilja veta hur man gör en sån här ballonghund? Ja, det är något här. Förstod ni allihopa? Jag berättar en gång till. Okej, nu! En sekund att göra ballonger och nu börjar det! Jag glömde en sak. Jag glömde att knyta ballongen. Aj, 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 aj. Ett nybörjarmisstag. Vi gör det en gång till. Vi tar en ny ballong. Vi pustar upp den. En grön också. Perfekt. Det passar ju utmärkt idag. Den här gången får jag inte glömma att knyta den, eller hur? Nej, det blir inte bra. Så vi knyter den här extra noga nu så här. Så att vi har en knyten sådär. Så nu så... Nej, men nej. Knöt jag fast med. Vad jag tänkte nu, att ni ska räkna sekunderna när jag gör den här ballonghunden. Och det kommer ta en sekund. Är ni beredda att börja räkna? För vad ni kommer göra är att ni räknar så här, ett, ni räknar två, och så räknar ni tre sekunder och tre sekunder och fyra sekunder och fyra sekunder. Är ni beredda att börja räkna? Alla är beredda att börja räkna? Alla är beredda att börja räkna nu då? Ja, och då börjar vi så här på ett, och sen räknar ni två sekunder när det kommer två. Är ni beredda nu då? Och börja räkna nu, en sekund. En sekund, jag sa ju det. Och det var ett världsrekord igen här på scenen i Gislaved. Jag visste att jag skulle klara det. En sekund. Oj, oj, oj. Fantastiskt. Vad säger du för något? Nej, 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 nej. Alla trollkarlar har ju en kanin, eller hur?
Vart brukar kaninen vara? I hatten. Det var min med, men vet ni vad som hände? Hatten vart påkörd. Och kaninen. Jag har varit väldigt lätt att skicka på posten. Men jag tänkte vi ska göra ett trick nu, kaninen och jag. Vi stoppar kaninen i hatten så vi vet vart han har någonstans. Ska ni få se här. Det här är nämligen kaninens hus. Visst är det fint? Ibland är kaninen i det här rummet. Och ibland är kaninen i det här rummet. Jag tänkte vi ska ta kaninen här nu så vi vet vart han är någonstans. Kaninen, vart är du någonstans? Där är du. Sådär, och så stoppar vi kaninen i det här rummet. Men kaninen och jag ska göra ett trick nu här. Kaninen som är här. Är den här borta? Är ni säker? Aha. Kaninen är alltså här. Här! Men ni sa ju att den var här. Aha. Den är alltså här. Kaninen är alltså, vart då? Vart är kaninen någonstans? Vart då? Vart? Är den här? Är ni säker? Vi gör så här, vi stänger här då. Och nu är alltså kaninen på den här sidan här. För nu är kaninen här. Är ni säker? Ni luras inte nu då. Ska vi öppna här i alla fall? Nej, vi öppnar här. Ja. Kaninen är alltså här. Vart då? Vart är den någonstans? Ska vi öppna båda? Vi gör det, vi öppnar båda. Vi gör så att vi... Nej, det vart ju inget bättre för vi öppnar båda, eller hur? Det vart ju inget bättre. Det var ju ingen kanin här fast vi öppnar båda. Vi gör, vi stänger. Kaninen är ju här borta, det förstår ju alla. Kaninen är alltså här. Så att... Här! Är ni säker? Ska vi öppna båda? Ja, vi gör det. Vi öppnar båda. Nej, det vart ju inget bättre för vi öppnar båda. Det var ju ingen kanin där i alla fall. Vi gör så att vi stänger. Kaninen måste ju vara här. Kaninen är alltså... Ska vi låta den här vara öppen? Vi låter den vara öppen. Då är kaninen här, eller hur? Kaninen och jag ska nu göra trick med kaninen. Hallå? Nej. Vet ni vad som har hänt? Kaninen har lurat oss allihopa. Han är tillbaka i hatten igen. Oj, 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 vilken kanin. Oj. Skulle ni vilja se någonting verkligen fint? Ta en titt på mig. Nej. Det här är nämligen en släktklenod som har funnits i min familj i över 20 minuter. Det är ett paraply. Det här är det finaste paraplyet jag har. Visst är det fint? Jo, det är jättefint. Och överallt jag går, då har jag med mig också ett sånt här paraplyfodral. För jag är så rädd om paraplyet. Jag ska stoppa ner paraplyet så här i det här paraplyfodralet så jag vet vart jag har det någonstans. Jag brukar också ha med mig ett paraplyställ. Men jag tänkte, unge herrn här, vad heter du där? Fan, du, om du går dit så kommer den här farbrorn här och kastar upp dig på scenen. Ska du få se på tusan. Här kommer han där. Han kommer här. Han kommer här. Han blir uppkastad på scenen. Oh, hej. Välkommen upp, unge man. En stor applåd för herren här. Kom på den här sidan här, ska upp scenen. Som jag sa tidigare, jag har inget paraplyställ med mig idag, eller hur? Om du håller fram båda händerna så där. Perfekt, för nu har jag ett paraplyställ. Du behöver bara stå så resten av showen. Det är bara ungefär en och en halv timme till. Vi ska naturligtvis också göra ett trick sen här. Jag står där nu och håller ordning på paraplyt. Det är en viktig uppgift. Det är en släktklenod. Jag tänkte här, unga fröken här i landet, vad heter du där? My, vill du gå till farbror så kastar farbror upp dig där. Ska se. Kommer My upp och du håller ordning på ett paraply, eller hur? Ja, det är viktigt, viktiga saker. Här kommer My. Och här kom... Välkommen My. My, jag tänkte att du ska få hjälpa mig med en sak. Jag har nämligen här en liten påse som jag fått av en kompis som jobbar i kyrkan. Med den innehåller några dukar. Jag tänkte att du håller i dem här. Men så visar alla andra att påsen är alldeles tom. Förutom de där dukarna då, eller hur? Den är tom. Du håller med mig? Ja, vi gör så att vi drar igen här också. Och du håller ordning på paraplyet. Ja, jättebra. My, nu tänkte jag så här. Det här är ganska svårt. Tror du att du kommer klara det? Nej, vet du varför? Du skulle behöva ha lite mer trollkarsutstyrsel. Till exempel en trollstav, eller hur? Och så i den här påsen här så har jag också, ja förstås, en trollerihatt.
Det behöver du ha. Perfekt, My. Men det är någonting mer du skulle behöva ha. Ja, jag vet vad det är. Vet du vad, My? Vi gör så här att vi gör så här. Vi säger fokus och vi säger fokus. Och så får vi en trollkarsjacka. Och så om du sticker fram. Den handen där. Nej, andra handen där. Den handen där, ja. Perfekt. Och så tar du den andra handen där. Och högst flux så har vi fått My trollkar. Fantastiskt, My. Vet du vad du kommer göra nu? Nu tar du en av dukarna i taget och du säger vilken färg det är. Och alla här hjälper My att säga vilken färg det är. Ska vi göra det? Och så stoppar du ner dem i påsen här. Första är lila. Var det svårt, My? Jo, det var det visst. Nästa är i påsen, My. Svart i påsen, visst var det svårt? Jo, det var det. Och nästa är, håll ordning på paraplyet där. Ja, nästa är grön. Och nästa är i påsen. Nej, gul, det är jättesvårt. Gul, och så har vi en som är röd. Ner i påsen med den. Och sista som är, nej, My, i påsen. Jag sa det var jättesvårt. I påsen, här uppe. Nej, där är det. Nu, My, så håll ordning på paraplyet. Ja, nu gör du en magisk gest med lilla trollströft. Och vet du vad som händer? Dukarna knyter ihop varandra till ett långt, fint band. Och du tar upp dem och visar för allihopa att du har trollat ihop. Du skulle ha trollat ihop dem till. Men nu, vi stoppar ner dem här. En gång till och så gör du en finare gest med trollspöd. Och nu är de ihopknyta till ett långt, fint band. Nej. Vet du vad, My? Jag har en magisk pistol här. Vänta, ska vi se. Vad som är viktigt när man har en pistol är att man inte riktar den mot någon. Det är farligt, förstår du. Det ska man aldrig göra. Man får inte rikta den mot någon. Nej, det är farligt. Att man kan... Oj, förlåt, My. My, nu kommer det smälla väldigt högt. Så det är bäst att du håller för öronen på honom. Du, det kommer inte smälla. Och... Men, My. Nu gör du en magisk gest. Nu när jag skjuter med min magisk pistol. Och du tar upp dukarna som nu sitter ihop med varandra. Det är ett enda långt, fint man. Ja, men vänta nu, ska se. Nej, det där är ju inga dukar som sitter ihop i ett långt fint band. Det där är, ser ut som... Nej, men vad är det som har hänt här? Höll ordning på paraplyet hela tiden. Nej, då måste det vara My som har trollat alldeles tokigt. Och jag har tur att det inte regnar. En stor applåd för My och min medhjälpare som höll ordning på paraplyet. Oj, oj, oj. Tusen tack för att ni vill hjälpa till. Eller ni vill hjälpa till. Åh, hopp, sådär. Om ni kommer till farbror där så kommer han hjälpa er ner. Hela vägen till marken en gång. Jaha, han bara hoppar själv. Helt galen. Till mitt nästa trick så behöver jag hjälp. Ja, men mycket. Mycket. Modig. Flicka. Är du mycket modig? Om du går till farbror här så kommer han kasta upp det här. Här kommer det med en mycket modig flicka som kommer upp på scenen. Och hon ska få en stor applåd naturligtvis av alla här. För att hon är mycket, mycket modig. Välkommen upp. Och vad heter du? Moa, det ska du inte vara ledsen för. Moa, det är så här att vi ska göra ett trick tillsammans. Som jag hoppas du kommer tycka om. Allt du behöver göra, Moa, är bidra med din hals. Nej, du behöver inte vara orolig, Moa. Jag har gjort det här tricket många gånger. Och någon gång ska du lyckas. Moa, allt du gör nu är sätter din lilla hals där. Och så sätter vi den här över så här. Nu kommer det bli väldigt bra så här för att få håret väldigt jämnt klippt samtidigt. Så det är ju jättebra. Nej, ska vi göra ett kort trick istället? Tycker ni? Nej. Säg hej då, Moa, allihopa! Moa, ja, om jag frågar efteråt så här, gick det bra? Nicka inte. Moa, gjorde det ont? Synd. Åh, fick vi bladet igenom? Ja, då så. Nu är den svåra biten, nu är det att rycka ut bladet igen utan att få någon bensplitter på det. Jag tror att vi idag har fått en livslevande flicka i Islaved som överlevde giljotinen. Det var mycket modiga. Moa! Tack så hemskt mycket. En stor applåd för Moa, mina damer och herrar. Oj, oj, oj. Om du kommer till farbror där så hjälper han dig ner. Och kom ihåg, nicka inte på hela kvällen. När det går så här bra när jag är ute och trollar brukar jag alltid fira det med ett glas saft.
Och då tänker ni att det är tråkigt för er att stå här och titta på när jag dricker saft, eller hur? Därför ska jag göra tricket med flaskan och glaset som byter plats under de här två Det här är en reserv. Den skulle naturligtvis inte ha varit med. Jag ställer den där. Vad vi ska göra här är att vi täcker över glaset. Vi täcker över flaskan. Vi knäpper med fingrarna och nu byter de plats. Mm. Det svåra nu är att få dem att komma tillbaka igen. Då knäpper man med fingrarna här och har man återigen glaset här och flaskan här. Jo! Ska vi göra en gång till? Vi gör det en gång till. Vi täcker över glaset, vi täcker över flaskan, vi knäpper med fingrarna och då får jag nämligen glaset där och jag får flaskan här. Och nu vet ni allihopa att det här... Nej, vad är det här? Det där är förstås en reserv, det skulle inte ha varit med. Vi gör så att vi täcker över glaset, vi täcker över flaskan, vi knäpper med fingrarna, ja då får jag glaset där jag får flaskan här. Nu är det två tomma tuber, för du vet att så tricket ska gå till. Nej, det där är en reserv, det skulle inte ha varit med. Jag ställer den där. Vi gör så att vi täcker över glaset, vi täcker över flaskan, vi knäpper med fingrarna, ja då får jag glaset där, jag får flaskan här. Nu vet ni allihopa, två tomma tuber, det är så det är trick... Nej! Vi ställer den där. Vi gör så att vi täcker över glaset, vi täcker över flaskan, vi knäpper med fingrarna, ja då får jag glaset där, jag får flaskan här. Nu vet ni allihopa att det är... Nej! Den är reserv. Och jag som trodde att den enda reserv vi hade, det var den här. Hemskt. Vi gör så att täcker över glaset här, så täcker jag över flaskan. Nej! Det här är en reserv, jag ställer den där. Vi gör så här nu här, att vi gör så att vi täcker över glaset, vi täcker över flaskan. Nej! Vi knäpper med fingrarna, ja då får jag glaset här, så får jag flaskan här. Vi gör det en gång till, jag täcker över glaset, täcker över flaskan, jag knäpper med fingrarna, ja då får jag glaset här, då får flaskan här. Nu vet ni allihopa att nej! Nej, det är nog dags att jag slutar med, jag tycker det blir alldeles för mycket flaskor och panta. Mina damer och herrar, det är dags att tacka för mig. Det var jätteroligt att få vara här med Islaved med er. Hoppas att ni får en fortsatt trevlig sommarkväll. Tack så hemskt mycket!
Det där var då en egen skriven och instrumental låt från Same. Och nu fortsätter vi med Crazy in Love med Beyoncé. Touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you that you go. Call your name 2-3 times in a row. Such a funny thing for me trying to explain how I'm feeling, and my pride is the one I blame. Yeah, 'cause I know I don't understand just how you look and do what no one else can. It's so crazy right now, love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Looking so crazy in love, got me looking so crazy in love. Oh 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 oh. And I talk to my friends so highly. Who you think is thinking what you did to me? Tell me you just don't even need to buy a new dress. If you ain't there, ain't nobody else to impress. The way that you know what I thought I knew is the beat that my heart's kissing out with you. But I still don't understand just how you love can do what no one else can. Got me looking so crazy right now. Your lust got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you see me right now. Your kiss got me hoping you see me right now. Looking so crazy in love. Got me looking so crazy in love. Looking so crazy in love. Got me looking so crazy in love. When you're on your own, you build a bed, you burn right within your home.
somebody who loved you. What did you do? You had somebody who loved you. What you put them through now, honey? You had somebody who loved you. They're gonna do the same to you. They're gonna do the same to you. The same to you. The same to you. They're gonna do the same. Gonna get when you're moving on to some other kind of thrill, but the thrill is gone. Say you're gonna be fine while you're on your own. You built a picture, but right within your home. You had somebody who loved you. What did you do? You had somebody who loved you. What you put them through now, honey? You had somebody who loved you. They're gonna do the same to you. The same to you. The same to you. They're gonna do the same. The same to you. The same to you. Oh Lord, they're gonna do the same. Våra bandmedlemmar. Och vi börjar med Marcus Redin på gitarr. Sedan har vi Samuel Knutsson på trumpet. Sen har vi Manfred Josefsson på trummor. Sen har vi Carl Bonvall på piano. Jag heter Emma Toftgård. Och allra sist har vi Erik Liding på bas. Ice
call me Shell, fight for that Michael. This one for them good girls, them hood girls, straight masterpieces, styling, wilding, living it up in the city. I got Chucks on with Saint Laurent. I gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon want to retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. Too hot. Am I bad about that? My record time. Girl, say your hallelujah. Girl, say your hallelujah. Girl, say your hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Uptown Funk gon' give it to you. And Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night we need a spot. Don't believe me, just watch. Wait a minute, fill my cup, put some liquor in it. Take a sip, sign a check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we're gonna show up. Smoother than a fresh out Skippy. Too hot. Call the police and the fireman. Too hot. Make a dragon wanna retire, man. Too hot. Say my name, you know who I am. Too hot. I'm bad about that, money, break it down. Girl, say your hallelujah. Girl, say your hallelujah. Girl, say your hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to you. And Uptown Funk gon' give it to you. Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night away in the spot. Don't believe me, just watch. Som heter What's the Pressure. Och för er som kollar på Eurovision Song Contest så var detta Belgiums bidrag. Don't ask me why the sun.
free, yeah, you know how I feel.
sense of the pines. You know how I feel. Love for freedom is mine, and I know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling ska vi avsluta med en sista instrumental låt. Vad heter den? Den heter Chicken. Thank you.
Har ni haft kul? Jag sa, har ni haft kul? Nu har vi kommit fram till kvällens sista grej. Och vi ska få upp en fotbollsspelare på planen faktiskt. Och han har ju alltså en liten fotbollskarriär i bakfickan. Spelat i Örebro bland annat. Och sen har han varit över på Island och varit lite proffs där och spelat fotboll. Och sen spelar han i Degerfors. Men så har musiken börjat ta mer och mer plats. Och ni kanske känner igen honom först och främst ifrån Melodifestivalen. Där han fick folkets röster för att ta sig till andra chansen. Och från andra chansen så tog han sig till final. Och utav 12 bidrag så kom han på 10:e plats. Men han fångade många utav våra hjärtan. Och det var ju väldigt mycket speciellt för att den här mannen, han körde sin egen grej. Och det fångade mitt hjärta, så jag smyghöll på den här mannen. Han kommer få lite hjälp på scenen utav DJ Samuel. Så, ge en stor applåd till Boris René! Gislaved, hur mår ni? Okej, bättre kan ni. Hur mår ni? Vad kul! Jag ser lite ansiktsmålningar här. Har ni haft det kul idag? Underbart, hörrni. Jätteroligt att få vara här. Tack för att ni tog hit mig. Ska vi sjunga tillsammans idag? Jag hoppas att ni kan några av de låtarna som jag kommer sjunga för er idag. Tror du det? Ja, underbart. Hörrni, ska vi gå igång då? Okej, Gislaved, här kommer min första låt som heter Alive. Nu värmer vi upp lite. Let's go! La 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 la. La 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 la. Everybody's turning me down. I'm too freaky. Yeah. Ain't nobody pulling me up, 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 up. Ooh. One day you'll see I will get my wings and fly. Ooh. And spread them all over the. Kan vi få hoppa lite? Kom igen, kom här. Across the world until I die, and you will see my mark in the sky, and know that I was alive. Just for you to know that I was alive. Oh, no, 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 yeah, yeah. Oh, oh. It ain't your cloud. I'm the one controlling my life. Snake, ain't it ironic now? Those who turn me down, huh? One day you will see, I will get my wings and fly. Yeah. You slap it in the mouth, come in. Oh, and two, hop on it, come in. I will take my wings and fly across the world until I die. And you will see my mark in the sky. And kom med, kom igen nu, gissla vi er. Hey! Just for you to know that I was alive. Just for you to know. Klappa lite mer. Just for you to know that I was alive. Just for you to know that I was alive. Just for you to know that I was alive. Was alive. I no, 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 hey, hey, hey.
Åh, vilken skön start, Gislaved! Kul, kul. Vad duktiga ni är på att sjunga och dansa. Alltså, det är så kul att se att det är så många engagerade. Alltså, nästa låt som jag faktiskt tänkte köra för er heter Stitches. Är det någon som känner till den? Ja, det var några stycken. Stitches. Är det någon som vet vem som sjunger den? Shawn Mendes. Vem var det som sa Shawn Mendes? Det var många där, det var många där. Så om jag sjunger den här låten, kommer ni sjunga med mig? Ni lovar att inte lämna mig ensam. För det är lite läskigt att stå här uppe på scen helt ensam. Så jag tänkte komma ner och sjunga med er. Får jag göra det? Så då sjunger jag lite bland er. Är det okej? Okay? Ja, men då gör vi så här. Jag kommer ner och sjunger med er. Vi gör så här. Kommer ner. Ah! Kan vi sätta på oss Shawn Mendes? Så är vi med. Här. Bort. Oh. Okej, då sjunger vi tillsammans. I thought that I've been hurt before. Sjung med nu. But no one's ever left me quite this sore. Pain. Your words cut deeper than a knife. Hey. Now I need someone to breathe me back to life. Ni skulle sjunga med mig nu, kom igen nu. Got a feeling that I'm going under, but I know that I make it out alive. If I quit calling you my lover and move on, you watch me bleeding till I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I be needing stitches, tripping on myself. Like a moth thrown to a flame. Vi är i ring då. Oh, you lured me in and I couldn't sense the pain. Hey, your bitter heart cold to the touch. Now I'm gonna reap what I sow. I'm missing you red on my own. En större ring, kom igen. Hey, got a feeling that I'm going under, but I know that I'm come here. You my lover, move on. You watch me bleed till I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I be needing stitches, tripping on myself. Oh, aching, begging you to come help. Är ni med mig eller hör jag er? Wow! Need a little thread, gotta get you out of my head. Need a little thread, gonna wind up dead. Need a little thread, gotta get you out of my head. Need a little thread. Kom igen, kan jag gissa, vi hoppar lite. Gotta get you out of my head. Gonna wind up dead. Need a little thread, gotta get you out of my head. Get you out of my head. You watch me bleeding till I can't breathe. Oh no, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I be needing stitches, tripping over myself. Oh, aching, begging you to come help. And now that I'm without your kisses, I be needing stitches. Vi är den stora applåd till er själva. Det är kul att se att det är så många som sagt som är engagerade och som är med och dansar lite. Så jag tänkte göra så här. Är det någon som känner till låten Shut Up and Dance? Jag skulle vilja se lite att mer av publiken här borta engagerar sig också. Har ni där borta där också? Någon som känner igen? Du där borta! Du kände igen den, va? Då vill jag, du med bebisen, ja. Ja, precis. Du, i grått. Där är jag. Är du med och dansar då? Nej. Gislaved. Vet ni, jag fick faktiskt höra att ni är duktiga på att dansa, men hon säger nej där borta. Du är med på att dansa? Okej. Shut up and dance. Men innan vi sätter på den låten,
Tydligen så har vi någon som heter Martina som fyller 40 år idag. Ja, men titta där borta. Martina, skulle du kunna komma lite närmare? Det vore jätte... Kan vi ge en stor applåd för Martina? Wow. Magiskt, magiskt. Det är så härligt med födelsedagar. Det är vackert. Martina, jag har fått äran idag att stå på den här scenen. Jag fick precis höra att du fyller år idag. Så det är en ära för mig att få sjunga Happy Birthday för dig. Är det okej om jag gör det? Ni får jättegärna hänga på. Ska vi ta det på svenska eller engelska? Engelska. Okej. Okay. Det här är en sång till dig, Martina, från mig, från Örebro och från Gislaved. Är ni med? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Martina. Happy birthday to you. En stor applåd, Martina! Hoppas du har haft en fantastisk dag. Hoppas. All right. Då tycker jag att vi skakar loss lite. Är ni med då? Kan alla här framme bara göra så här lite? Skaka loss lite. Ni där bakom också. Skaka loss lite. Bra. Nu är ni varma. Då kör vi. Yes! Don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back, she said. This woman is my destiny, she said. Shut up and dance with me. Yes, la vie de la mer. Hey, oh, we were victims of the night. The chemical, physical, kryptonite. Eyes on me, I said you holding back. She said, this woman is my destiny. She said, shut up and dance to me. Yeah. Her backless dress and some beat up sneaks. My discotheque, Juliet, teenage freak. I felt it in my chest as she looked at me. I knew we were bound to be together. She said, okay, nu måste ni bara hoppa loss. Är ni med på? 1, 2, 3. Och kom igen nu, hoppa! Ännu mer, ännu mer, ännu mer. Ni är här också, ni är här också. Hoppa, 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 hoppa. Oh, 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 hey, yeah. She came alive. I think I see the future. I'll be alive. My last chance, she took my arm. I don't know how it happened. We took the blow and she said, oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said, this woman. Vi är hoppa, kom igen, sista nu, sista nu. Hey, ho, shut up and dance with me. Oh, no, no, hey. Shut up and dance with me. Wow. Hör ni, Gislaved, ni är fantastiska.
Vad kan man göra här i Gislaved? Kan någon säga till mig, vad finns det för roliga grejer? Ingenting. Med andra ord så vill ni inte att jag ska komma tillbaka igen, eller? Om jag ska komma tillbaka så skulle jag vilja hitta på någonting kul här. Vad säger du? Vad kan man göra här? Ja, vad säger du? Man kan spela fotboll. Ja, fotboll gillar jag faktiskt. Du då? Du räcker upp handen så gulligt. Kolla på bio. Har du någon favoritfilm? Vad är din favoritfilm då? Frost. Tycker om att sjunga också. Vad gulligt, vad gulligt. Du då, vad säger du? Vad sa du? Dansa? Fotfuene? Vad är det? Okej, det var någonting som jag inte visste. Jag har lärt mig något nytt. Vad är det? Berätta, vad är det? Åh, fuene. Okej. Nu har jag lärt mig lite nya grejer. Så det går på bio, spela fotboll, dansa fuene. Och sen, ja, det är det man kan göra i Gislaved. Och sen? Man kan leta Pokémon. Hur många här letar Pokémon? Oh, wow. Ja, jag har inte kommit in i det än, men jag gör det snart. Hörni, nästa låt jag ska köra för er heter Mon Amour faktiskt. Det är en ny singel som jag släppt, så får passa att ni gillar den. Det kanske är någon som har hört den. Du har hört den. Ser du där? Kör vi då. Always on my mind, girl, you got me paving ways just to get through to you. Raise the bar just to try me out. Said I'm right here all night for love for you. I will keep out my heart for you. Take a bullet straight through for you. I surrender my all. Stronger treasure what we, that's what I wanna do right here all night for love. Okay, får jag klappa lite då? Hey, Gislaved, tack så mycket. Hey, for you. Gislaved. Hörrni, jag är lite ledsen nu. Vet ni varför? För jag har en låt kvar bara. Det är tråkigt. Vad sa du? Hur gick den till? Ja, du kan inte.
Okej. Om jag gör så här då. In a little box. In a little box. In a little box. All right. Ska vi testa den? Hey, all right då. Lova mig att ni dansar. Ni där bakom också. Okej, okay, vi testar. Jag vill se om du dansar. Då sätter vi på den då. Ska vi se. Jag ska kolla på dig hela tiden. Yeah! Let me feel you closer. Show you what it's all about. Going for the attraction. Kom igen, gissla vi sista låten. Let's get it now. It's only me and you, you know. We need to find a solution. Hey, if I go down. If I go, hey, put your love on me, put your love on me, put it on me, put your love on me, put it all on me, hey, put your love on me, put your love on me, put it on me, put your love on me, 'cause you got my heart in a little box, yeah, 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 in a little box. Gislaved, underbara, tusen tack, massa kärlek, tack för att jag fick komma ut. Det här är min DJ, en applåd, stor applåd, och jag är Boris René, tusen tack.